ensam och min börda är lätt. Ja, så säger Jesus i dagens text. Men vad betyder det? Hur ska man förstå detta? Det berättas att det var två judiska präster, rabbiner, som skulle träffas och diskutera hur de här korserugnarna, alltså den här typen av ugnar som judarna har för att tillbaka sitt bröd, så det blir rätt gjort. Och de skulle träffas och diskutera det här, för de var så oerhört osans kring vilka mått det skulle vara. Och i ena ringhörnan så fanns det en kille som heter Rabbi Eliezer, och i andra ringhörnan fanns det en rabbi som heter Josua. Och på kvällen innan de ska träffas kommer Gud till Rabbi Eliezer och säger: vet du vad, du har rätt, det är dina mått som är de rätta. Men det är så att Rabbi Josua, han är en himla stöd. Så för att övertala honom så ska du få tre tecken av mig som ska övertyga honom att du har rätt. Så de träffades på morgonen därpå, och Rabbi Eliezer hade ju ett leende på läpparna när han skulle möta Rabbi Josua. Och det visade sig såklart att Rabbi Josua inte hade ändrat åsikt en enda millimeter. Och då säger Rabbi Eliezer: ja, men nu är det så att Gud har sagt till mig att jag har rätt. Så om jag har rätt, då ska det där fikonträdet som du ser här, när jag gör sådär, då kommer det att gå in 1000 bitar. Det kommer bara att sluta finnas till. Och han gjorde sådär, och fikonträdet gick in miljoner bitar. Det bara pulveriserades inför Rabbi Josuas ögon. Ja, sa Rabbi Josua, men det här är ju ett fikonträd. Vi pratar ju ugna nu då. Nej, det går jag inte på. Nej, sa Rabbi Eliezer, Gud hade sagt till mig att du skulle vara en större typ. Men om jag har rätt, så kommer Jordan som flyter här med oss. Floden Jordan kommer att byta lopp och börja flyta uppströms istället för nedströms när jag gör så här. Och Eliezer gjorde så här, och genast började floden Jordan att flyta uppströms istället för nedströms. Men han gjorde så, han var ju en större typ. Så han sa: ja, jag är inte övertygad. Jag tror ändå att det är min ung som är den rätta. Och då var Rabbi Eliezer riktigt arg. Så han sa: ja, men om jag har rätt, då kommer den här synagogan vi sitter i, den kommer att gå i 1000 bitar. Väggarna kommer att rasa och taket kommer att flyga upp. Och så blir det. Men Rabbi Josua, han var stöd. Nej, jag är inte övertygad, sa Josua. Och nu var det så att Gud hade ju sett allt det här. Och den här berättelsen är för övrigt taget ifrån judiska Talmud, den babyloniska Talmud. För den som vill läsa så finns den i Baba Matsia 59a. Och i den här berättelsen, så berättar vi i den här texten, så berättas det att Gud griper in. Och man hör en röst från himlen. Faktiskt exakt samma röst som när man hörde Jesu nödsvett med. Så sägs att en röst från himlen ropar. Det är samma ordalydelse i Talmud. Så, och det var bara 4 till 5 Gud ingriper i Talmud, och det här är ett av de 4. Och Gud ingriper och säger: Gud vill detta här, så säger: nej, men vad är det här? Rabbi Josua, nu är det så här, Rabbi Eliezer var rätt och du var fel, kommer en röst som säger. Och då tittar Rabbi Josua upp till himlen och så säger han: ja, och vem har bett om din åsikt? Rabbi Eliezer var helt vit i ansiktet. Rabbi Eliezers lärjunge var helt vit i ansiktet. Alla var vit i ansiktet förutom Josua. Och det var tyst i 5 sekunder, i 10 sekunder, i 20 sekunder. Och när det var tyst i 1 minut, då hör man ett skratt ifrån himlen. Berättar Talmud. Och sen den dagen har Gud slutat lägga sig i detaljer i skrifttolkningen. Yeah.
tillsyn man hade. Hur hårda krav man ställde på sina lärjungar. Somliga rabbiner var stenhårda, ställde kadaverdisciplin. Andra var softare. Och som den här berättelsen om de två rabbinerna visade. Folk kan komma med den mest fantastiska vältalighet. De kan komma med de mest fantastiska tecken som Rabbi Eliezer gjorde, de här tre tecknen. Men vi har oavsett det en lärare, en princip att hålla oss till. Och vår lärare, han säger att mitt ord är rätt att bära. Min törda, min börda är lätt att bära. För det är nämligen befrielsen handlar om evangeliet. Jesu budskap, det handlar om vila. Jesu budskap, hans bibeltolkning, hans ok. Det är skonsamt. Det handlar inte primärt om att det och det och det är fel. Det handlar inte om att du duger inte om du inte blir som det är. Det handlar inte om att du måste bli som det är för att vara rätt. Tvärtom säger Jesus att han erbjuder ett ok som är lätt att bära. Och det är därför faktiskt som vi präster har på oss en sån här stora, som Hanna läste i texten här. Präster har ju på sig en sån här stor, ett sån här ok. Och det ser vi att det här oket är inte tungt att bära, va? Det är väldigt lätt. Och anledningen till att vi präster har på oss ett sånt här, det är för att påminna oss om att inte sitta här uppe eller stå här uppe och hela tiden komma med massa lagar och regler och göra livet svårt för människor. Jag är väldigt tacksam för alla som är från Östra Änterik här idag. För de har nämligen skrapat ihop ett riktigt ok åt mig. Jesu liknelse på den här tiden andas ju landsbygden i Galileen. Och det här är ett ok. Och det här är ett ok som många vill lägga på oss. Ett tungt ok. Men Jesus säger att oket ska vara så här. Det ska vara lätt att bära. Det är därför jag har på oss det här. Och det är därför vi ska påminna oss om att vi inte ska lägga tunga bördor. Som Jesus pratar om i andra delar av evangeliet. Evangelium betyder glädjebudskap. Glädjebudskap. Evangeliet betyder att Gud vill oss väl. Varför glömmer vi kristna så lätt bort det? Varför? Så när ni går härifrån idag, glöm gärna allt jag har sagt. Men glöm inte att evangeliet betyder glädjebudskap. Att evangeliet primärt handlar om att bekräfta människor, lyfta upp människor. Att evangeliet handlar om ett ok som är lätt att bära. Det var därför Jesus kom. Han kom inte för att förtära. Han kom för att förverkliga. Och han gjorde det genom att komma som en människa bland människor. Låt oss stå upp och bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmel.